Hej, vad gör du? Gå och hämta en bira. Hörde du om den norska helikoptern? Nej, nu är det ett skämt. Ja, fortsätt. Sen störtade på en kyrkogård utanför Oslo. Nej. Hittills har de hittat 350 döda. Min farsas humor kan vara något av det tråkigaste jag någonsin har varit med om. Varför blir dvärgar ofta förkylda och tar in på hotell? Vi kom in en dam i en sexkopp. Varför gick hönan över vägen? Vet du vad det farligaste alkoholen är i Alperna? Vad är det för buske? Ja, ingen aning. Kan det vara en? Could be. Eller kan det vara två? Två enar alltså, den är ju grym. Tänk att folk ändå tycker du är rolig alltså. Jag kan säga definitivt att jag har hört alla skämt farsan och dratt. Jag har växt upp med det, så jag är jävligt trött på dem. Din mamma skulle ha hållit ihop er. Men folk älskar ju farsans skämt. Det är du Glenn liksom, vad ska man säga? Alla heter Glenn i Göteborg. Hallå grabbar! Ja, jag har kört. Vad är han? Ja, där, som vanligt. Det dröjer ju typ 30 sekunder så är det någon som ska ge Glenn. Det är Glenn från Göteborg. Tjena. Man går en meter, man stannar. Man går två meter, man stannar. Hej Glenn. Tjena. Tjena, Jöver. Hallå Glenn, hur är läget? Hallå. Gamle going. Hallå Glenn. Ska du komma eller? Alltså när man ser farsan idag så kan man inte direkt fatta att han var en av världens bästa fotbollsspelare. Är du seriös? Nej. Han var ju typ kungen. Jag spelar fotboll i IFK Göteborg, Liverpool, etc. Kom igen, man, kör vi! Kom igen! Tre allsvenska guld, tre svenska cupguld, två UEFA cupguld. Säg någonting, Glenn. Ja, vad ska jag säga? Fantastiskt. Jag har två guldbollar, 83-88. Uttagen i världslaget på 68 landskamper. Ett VM-slutspel. Det var ingen snack om saken heller. Vi har ingen tur direkt. Vi spelar ut då. Jag ska inte skryta. Men det sa jag ju förut. Att jag var jävligt bra. Jag bor i Göteborg. I Lunden heter det där jag bor. Och jag bor ihop med Camilla. Älskar dig. Och jag är superkär i henne. På alla sätt och vis. Jag tvättar fötterna för det är någon som tycker jag luktar skit. Och så tar du den i ansiktet från fötterna. Ja, jag är nu ren. De är rena nu. Livet för mig är kanske som många andras. Det är ju man skildrar till höger och vänster och det är barn här och barn där. Och... Men vad gör du? Måste blanda ihop. Ja, men du kan inte blanda med kniven. Jag ska få göra det som jag vill. Jo. Jag har fem barn och Anton och Annie är de yngsta. För de bor ju bara ett stenkast härifrån. Jag kan till och med höra dem. De är högljudda och håller på där borta. Det är det här ljudet med Annie och Anton. Jag vet inte fan vad det är för någonting. Ingen aning. Jag fattar inte skit. Morsan och farsan har ju ingen kontakt överhuvudtaget. De är ju skilda. Och det är ju så. Varje gång eran pappa har haft ett förhållande så går han ju in i den där bubblan. Anton och Annies mamma är mitt ex. Alltså nu måste vi skynda på för jag ska till frisören. Den relationen jag har med henne, den är iskall. Jag tycker bara synd att inte barnen har en kärnfamilj. Det är så jag tänker. Men för det mesta så är livet så jävla gott. Hallå! Jävlar, kolla här! Vilken bil! Ska du åka med dig? Jag glömde ju det hemma. Ditt pass? Ja. Ja, det finns en gåta där alla kan minnas. Är det inte ett gött ljud? Skåta hem den! Skåta! Vad hände där?